Så. Yo! 58, är det så? 58, ja precis. Och då vet vi ju vad som hände 1958. Det vill säga att det var ett VM i Sverige med massor med italienska spelare som hade blivit snodda av italienarna. För det är ju så italienarna gör. Spaggar, snor, eller hur va? Och det gjorde de. OS 48, och så följde man ju upp såklart med VM-laget 50 och plockar på sig och plockar på sig. Mm. Ska vi släppa in resten också? Du menar de som bara pratar eller bara lyssnar? Mm. Mm. Ja, men släpp in dem, släpp in dem. Och det var ju med 58 att göra, ett jätteintressant VM som man kan man på något sätt diskutera hur mycket som helst. Mm. För vi har ju kommit till avsnitt 58 nu. Ja, vi är ju på 58 och kilometer i Damore 58. Jag fick ett foto idag av en god vän till mig som tyckte att jag skulle ha det här. Och nu visar jag upp det, det är därför jag vilar på handen. Ser ni vad det står? Det är ju inte så att han, min, tror jag inte, att min vän vill dekapitera mig. Däremot så är det ju en dekapiterad Julius Caesar-byst. Och då kan man fundera på varför jag tyckte att det var en lämplig start på kilometer Damore 58. Ja, för giljotinen skall falla, eller har redan gjort så. Ja, och det kan vara farligt att leka Caesar om man inte är den som faktiskt bestämmer till syvende och sist. Så det är väl någonstans i min värld en Galliani-diskussion jag vill få igång där. Men jag vill börja med att säga att det här med att förnya prenumeration på t-shirtar, vi vill att ni ska göra det. Och jag kan säga så här, det som då är t-shirt nummer 6, det kommer ju vara, du säger, t-shirt nummer 1, t-shirt år nummer 2 blir ju då nummer 6 tröjan från tidernas begynnelse. Oj, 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 vad fin den är. Mm. Så be there och be square. Har ni svårt att hitta fram till hur man köper t-shirt där, så har vi ju vårt eget fortapash på nätet, ju, det vill säga Orgen. Så det är bara att gå in där och bli lika square som ni har ju fortapash, Apache. Ja. Fort brukar ju vara fyrkantiga. Om allt har gått rätt så ska väl en välvald del av den biten avsluta det här prateriet. Mm. Mm. Du avslöjar hur mycket som helst. Mm. Du, ska vi börja med Caesar? Ska vi börja med Caesar? Är det så att har han lekt för mycket Caesar på det sätt som Julius Caesar någon gång i tiden lekte kejsare utan att förstå att hej, du kan faktiskt inte styra det här hur som helst, för att we're coming back to haunt you. Liknelsen är väl någonstans ganska slående nu, för man får inte glömma bort att även om vissa nu anser att Julius inte riktigt var med på banan, så var han ju faktiskt, trots att han inte var med på banan, mäktigast av dem alla under en ganska lång period. Men fallet blir ju någonstans därefter, och det känns väl lite som att Galliani fysiskt så sitter huvudet på plats, bordet och stolen är fortfarande hans, men det spelar egentligen ingen roll vad han säger och tycker, utan... För Barbara är bra med kniv, eller? Ja, eller så asfalterar hon. Eller hon inte fin. Nej, det känns inte som att hon ens behöver sticka i ryggen, utan hon bara kör över honom. Det var ju tal om att en viss Pippo skulle få komma och hälsa på idag. Så vart det ju inte, utan det vart transatlantiskt flyg istället. Mm. Det säger ju en hel del om vem som har sista ordet, så att säga, när det är enklare att flyga in än att bara knacka på den situationen ringen. Är som den som vi beskriver, det vill säga att okej, han fick inte ha kvar sitt första val Allegri, Galliani alltså, han fick inte sitt andra val som var Pippo, utan man någonstans bara skiter i vad han tycker och tänker. Mm. Det är såklart, vi har ju sagt det tidigare, att Galliani, det är slut nu, han måste bort helt enkelt. Eller han är ju borta någonstans. Varför inte bara ta en step? Ja, för nu springer han ju runt som någon jävla poltergeist där. Och liksom, han finns med, men ingenting han gör blir liksom till verklighet. Det är ungefär som de här kycklingarna man pratar om. När man, du vet hur det går till, förmodar jag. För jag inbillar mig att jag vet hur det går till när man
när man klipper och dekapiterar kycklingar, då kutar de ju omkring ett tag utan huvud. Och det känns lite grann som att Galliani faktiskt är i någon slags motvarande situation. Man ser någon som faktiskt fysiskt rör sig, men non che più. Nej, precis. Och det är väl ett, precis som inom djurvärlden, är det väl egentligen ett ganska taskigt sätt att dekapitera. För att, som ni alla vet, så ska man ju centrifugera kycklingen. Man ska ju snurra den så att blodet... Jag kan inte veta det. Det ska centrifugeras. Blodet upp till huvudet, kycklingen ska svimma och springer inte omkring. Men det är klart att vi har ju sett den här dödssprattlen från Galliani ända sedan han fick beskedet egentligen, eller när han tog det själv, att det här fungerar inte. Mm. Och som ni vet, så har vi har pratat om det många gånger förut, så har han väl någonstans med lite hjärta och envishet och allt det där liksom försökt att få det här att funka. Sen hur godhjärtade och stora och ärliga försök han gjort, det är ju svårt att säga, men kontentan har ju inte blivit något annat än att... En kontenta är ju att han har fått ett förlängt kontrakt. Mm. Så det kan man ju säga, det pratade vi om i ett tidigare prat, om att det faktiskt kan ha varit en grej som Galliani någonstans ville få till. Jag tänker inte lämna den här Milan om jag inte har en Bonucita av en viss storlek. Och nu kan det ju hända att han faktiskt har det. Ja, precis. Alltså det kan ju vara så att det kontraktet blir också lite som en avskedsgåva för lång och trogen tjänst egentligen. Mm. Vilket någonstans medför att han inte kan avgå själv, för att oftast brukar ju kontrakten inte fullföljas då, utan att han faktiskt får gå. Sen får vi se om han får gå under Pirlo-former, för det har ju han någonstans varit med och gjort, och det får man väl mer se som en knuffning än ett vackert avsked. För jag menar, om vi säger så här, skulle han få gå här och nu, det vill säga, vi är överens om att familj Berlusconi vill göra det här på ett visst sätt, i alla fall så vill Silvio göra det här på ett visst sätt, han vill knuffa tillräckligt mycket pengar till Galliani. Och då är det väl också ett rimligt antagande att han faktiskt får sitta säsongen ut utan att ha någon inverkan på saker och ting, men han får sitta säsongen ut. Alternativet är ju Barbaras giljotin. För Barbara är ju inte så jätteknuff, det är inte så mycket knuff på Barbara, utan Nej. Där är det ju kniv eller giljotin eller vad man nu vill. Hon är hård, ja, men rättvis. Pato pallade ju inte med henne i alla fall. Ja. Han flög hem till mamma. Ja. Efter en kort session med Barbara. Det var Galliani det. Och Allegri. Mm. När han gick ut och sa det han sa. Nu pratar vi återigen om sånt som vi har touchat tidigare. Men när han konstaterar: hej, jag kommer inte sitta här när det är l'estate. Det var ju egentligen Antolici, den, då var det ju den sista, ja, den sista luften gick ur den här luftballongen som inte var speciellt fylld redan från början. Så att, för då fanns det inget fråge, det fanns inte ett uns av frågetecken kvar längre. För att så länge han faktiskt satt där och inte själv hade sagt eller någon annan hade sagt att han var out efter säsongen, så fanns det ju 1%, 2%, 3%, 4%, 5%. Absolut. Det fanns några få procents möjlighet att han faktiskt skulle kunna fortsätta. Men han själv tryckte ju ner det på 0. Ja, och då är det ju självklart att jag är inte så övertygad om att den här är så när hon hade kommit om han hade suttit på ett treårskontrakt. För att precis som för Galliani, fast tvärtom, så hade Berlusconi inte varit villig att betala över en längre tid för hans tjänster när de inte nyttjas. Och framförallt i hans roll där det har pratats landslag, hade det varit ganska förmånligt att kunna sitta på ett kontrakt och bara vänta in det utan att behöva leta jobb under tiden, så att säga. Och där någonstans har de ju också tänkt till, så hans kontraktsituation gjorde väl beslutet lite enklare. För jag menar, säsongen är ju redan körd. Seedorf som nu kommer in kommer ju inte ha tid att bygga upp någonting fantastiskt inför nästa säsong i alla fall, så att de hade ju likväl kunnat löpt linan ut, för att de kommer förmodligen hamna där de ligger nu, plus minus några platser. Det spelar ju egentligen inte någon större roll. Så från ett icke-existerande treårskontrakt som man går till ett 2,5-årskontrakt med Seedorf, för han sitter ju fram till 2016, och det ska då såklart ses som en tydlig markering om att du kommer direkt från spelarbänken, men vi tror på dig. Det här är långsiktig grej som Milan gör. Så varsågod, träna oss 14-15 och 15-16 och så halva den här säsongen. Utter madness, säger jag. Ja, den är ju
fylld av risk i alla fall. Det måste man väl konstatera. Man behöver inte kolla så många säsonger. Du har ju en Ferrari som skulle kliva från relativt ny, vad ska man säga, pensionerad spelare in och rättet Juventus. Gick ju skräp. Vi har Montella som trots allt körde Primavera men ska gå till liksom önskeklubben återigen och var väl inte heller riktigt mogen även om man gjorde det bra. Så funkar det inte så här. Jag tror att man måste trots allt få den här kötten på benen. För man ser ju nu Montella går ju bra när han var ner och kände lite på Catania. Ferrara har ju fortfarande inte gått speciellt bra oavsett om man har blivit. Hans karriär är ju slut faktiskt. Ja. Det vill säga, det är med nöd och näppe han får stå med på waiting list. Han gör det fortfarande, men vem kommer ge Kahn jobb? Ja, det är ju ett tragiskt, tafatt försök till att bygga en tränarkarriär, får jag någonstans säga. Och jag har ju lite svårt för Ferrara, det vet ju ni. Jag har inte alls svårt för Ciro Ferrara. Jag älskar Ciro Ferrara. Jag var på väg att säga över allt annat, men så är det, men det var en parentes. Men han är ju en viktig parentes eftersom man då går att jämföra med stor spelare, i min värld en större spelare än Cedor, för nu kommer ni ju... Jag tror ju att även om man har haft en framgångsrik och karriär som har gått i dalar och man har vunnit och man har kämpat i sämre tider, så tror jag att man behöver känna på det som tränare också. Jag menar, Mihajlovic har ju tagit stryk i flera olika platser. Nu verkar det ändå som att liksom han har fyllt den kvoten och faktiskt kan få ut någonting av. Lugna ner sig på vissa plan, tagit erfarenhet och i mitt tycker jag är det fantastiskt med Sampdoria. Med tanke på det material han sitter inne på. Och då är vi i det här med att vi ska vi hitta någon då som har gjort ungefär samma sak som Cedor. Fast bra. Ombes göra, det vill säga han ombes att göra någonting bra. Sist, som jag otänkt söker på då, och det är ju inte någon dålig jämförelse jag kommer göra nu, utan nu kommer jag ju draga det här med Trapattoni. Trapattoni var ju en stor spelare som på ålderns höst gick in och touchade lite grejer och gick ju väldigt, väldigt bra, väldigt, väldigt fort i sin tränarkarriär. Så att det är väl det som är önskan här. Och det är ju rätt roligt för att Milan var ju med där och då. Han avslutar karriären i Milan, får gå in och förstärka tränarfunktionen när man låter ordinarie tränaren gå. Visar så mycket framfötter direkt. Och det vet ni ju att det är inte Milan själva som begriper hur bra han är. Utan det är ju faktiskt Juventus som i något läge, shit, må han visa kvalitet där borta under de här månaderna som han tränade. Så att exakt vad man ska dra för slutsats av det. Vi säger så här, Cedor-utnämningen så försöker man rätta till Trapattoni-misstaget. Ja, det finns väl en Leonardo som har varit med och provat på båda sidor av stan. Ja, han har ju provat allt. Ja, inte speciellt långvarigt. Nej, det jag vill säga att det är svårt och även för Cedors skull, jag kan ju någonstans känna med honom. Och precis som Montella gjorde och precis som Ferrara gjorde, alltså att det är någonstans man får drömjobbet direkt. Och det är väldigt svårt som människa att tacka nej det, för tackar man nej då kanske man aldrig får det. Problemet blir ju att man är även ganska osmart att ta det då. Det är lite som att hångla med varje flickvän liksom i lågstadiet, för sen när du kommer upp i åldrarna och kan liksom gå hela vägen eller halva vägen eller dit du nu vill gå, så har du bränt de damerna. Och han har ju bränt Juventus. Vi pratar spelförståelse alltså. Och då är det ju viktigt också, spelförståelsen. Ni märker ju själv hur allmänmänskligt svårt det är att tacka nej till vissa grejer som är. Det är också eventuellt att begära väldigt mycket av en människa, vanlig dödlig människa, att hej, ta det lugnt nu. Men då ska ju såklart en ägare, en president, en slipad affärsman var så klok att okej, det här må vara rätt om 3 eller 4 precis. År. Och om 3 eller 4 år kanske situationen är annorlunda. Och den kommer aldrig kunna hända. Men gör jag det nu, då kommer jag döda personen i fråga. Och jag kommer att döda situationen. Yes. Och sen finns det Lex Trapattoni. En gång på 1 miljon. Jo, det är ju det. Man får ju någonstans väga oddsen mot varandra. Och jag tycker väl någonstans att diskussionen borde ha varit så att jag tycker inte... Det är inte så att jag inte tycker att Cedor ska ha Milan. Däremot så tycker jag att han ska ha Milan när han är redo för Milan. Och då kan det säkert bli hur bra som helst. Jag tvivlar inte på honom som tränare så, även fast jag inte sett honom. Och det är väl lite det som är problemet. En annan sak som det här väl för med sig då per definition, det är ju att
Pippo Inzaghi, den är stor tränare, kanske. Men han har ju i alla fall tränat. Det är ju... Han har i alla fall tränat. Och han har hela tiden tidigare framförallt funnits med på en waiting list Milan. Mm. Men den här näsknäppen han får nu, nu förstår ju han här att Cedor får göra de här grejerna i ett hyfsat. Mm. Det jag vill försöka komma fram till är ju att Inzaghi, han är kvar på waiting list, men inte den Milan dedikerad, utan nu är plötsligt, är han lite sugen på att finnas på den så att säga, generiska, den generella waiting listen. Precis. Han vill ha jobb här nu, han har visat att han gör de här humanera grejerna jättebra. Återigen så kanske han ska vara glad, för att han har ju någonstans blivit tvingad att ta det beslut som han kanske inte hade tagit om han hade fått erbjudandet, om ni förstår vad jag menar. Alltså han... Genom att precis inte få... där så underskattar du hans spelförståelse. Den totalt hänsynslöse Pippo Inzaghi. Eller så var du helt korrekt med... Jag vill ju gärna se att Pippo är mäktig i en trappatoniövning här då. Så, men det är klart man inte kan räkna så med. Hans framtida framgång, eventuella framgång i Milan, mår bara bra av att inte få ta det. Han skickar fram... framser då som någon typ av utlocka där som får ta smällarna, och så kommer han in i liksom i läge två. Ja, när röken har lagt sig lite grann, och så kommer det bli hur bra som helst det där. Sen om det i sin tur var planerat av Milan, så får man ju säga att det är en stor med portion brist med respekt för Cedor, för att in med vilken masterplan vi är på nu helt plötsligt. Du är sportcheferi på hög nivå. Ja, och frågan är vem det är. Om det är Barbara som gör det, eller om det är... Det kanske är Galliani. Gallianis sista, vad ska man säga, sista målning eller någonting. Ja, faktiskt. Ska vi prata lite sista? För någon... Nej, jag tänkte, det ska vi göra. Men jag tänkte också, är det mest synd om Cedorf eller mest synd om Berardi? Berardi har ju framtiden framför sig, eller har inte, det? Precis. Det är ju väldigt farligt att göra fyra mål och vara så pass intressant. Och det var ju diskussioner inte bara här hemma på nordiska breddgrader, utan även i Italien, och det pratades VM och det pratades massa konstigt. Ja, VM kom ju direkt och twittrades ju av ganska rutinerade journalister, måste jag säga. Och jag själv blev bara väldigt, väldigt bekymrad över att... Ja, jag vet inte. Ja, det är ett klavertramp utan dess like, skulle jag vilja kalla det. Både för honom och för det italienska laget och hans utveckling och allt det. Det är klart att det är alltid bättre att det går bra än att det inte går bra, men det får inte gå. Men ibland är det väldigt farligt att gå för bra. Ja, och så när det blir såna här enpunktsinsatser, i mitt tycke är det ju bättre att vara jämn över en hel säsong och se liksom alltid utvecklingspotential, istället för att man bombar in liksom två poker på en säsong och så händer ingenting däremellan. Samtidigt som det är ju alltid kul när stora Milan någonstans... Jag satt ju här och trodde att energin var liksom... Jag sa ju det också, att energin, den finns ju där någonstans. Och när Balotelli gör 2-0 där efter 13, liksom, då klappar man ju sig själv lite på axeln. Titta på energin. Och så. Och det är i läge 1. Och sen i läge, inte 2, men i läge 3, så är man ju ändå inne på, jag var det i alla fall, att det är klart att de, okej, det blir visst 2-3, men det är klart de vänder, de är ju Milan. Det är ju någonting. Men det var ju där i 47 där vid 4-2, så insåg jag någonstans att hej... Det här bygget eller det här truppen och sammanhållningen och viljan är ju inte... Ja, den finns ju inte. Och vad var Balotelli då? Han som leder detta Milan. Ja, han var ju inte där han skulle vara, så att säga. Mm. Nej, det är ju klart att det är oroväckande i alla fall i mitt perspektiv om man tittar på ett VM här framöver. Sen har han väl visat, trots allt svårare, när han haft svårare form i ligan, att han fortfarande kan vara bra i ett landslag. Och det kan ju bero mycket på att han saknar den här sporren i Milan, och han tycker det är roligare att sitta hemma och gulla med sin gris eller vad han nu håller på med. Mm. Förrän det blir på allvar, för det känns ju inte riktigt som att Milan har varit på allvar den här säsongen. Nej, det är ju om inte vi var... Milan som inte är på allvar, och vi har ett Inter som inte heller är speciellt mycket på allvar. Det är en unik säsong vi sitter och följer och tittar och pratar om. Ja, för även inte det är intressant, för jag menar, jag har ju haft min portion av Mazzarri, och det här var väl någonstans vad jag kunde förväntat mig av Mazzarri, med tanke på att han har inte fått speciellt mycket materialmässigt att jobba med. Men han har ju Icardi. Ja, eller så har han inte honom, för han sitter och... Han sitter med Wanda. Han sitter med Wanda och bonga i tid och otid. Mm.
Så att, nej men visst är det så. Samtidigt som de lagen där uppe går ju historiskt bra alla tre. Om vi nu pratar Juve, Roma och Napoli. Så det har ju någonstans skapat ett mindre utrymme för att gå på halvfart eller 75%. Vad nu Milan kan anses gå på. Och Inter också för den delen. En grej som touchar Milan, som också touchar andra lag, det ska ju såklart fyllas på kanske spelare, men det ska i alla fall ett helt nytt organigramma. Ni vet ordet som ju någonstans betyder, jag höll på att säga flödesschema, men någon slags organisationsschema, skulle man väl översätta det till svenska. Organigramma, fint ord. Det ska ju fyllas på. Ja, det är väl den enda fliken som funkar på de italienska klubbarnas hemsidor också. Ja, för den är viktig, ja. Vem som sitter på vilken poltrona. Det var... Och då är det ju så att smarta pengarna fortfarande är på att Sean ska in och fingras bort här. Och då funderade i alla fall jag på det här med, för det finns ju olika regler, i alla fall när Kilometri d'Amore eller Calcio al Corso pratar fotboll, ägnar sig åt fotboll, då finns det vissa tydliga regler. En sån tydlig regel är ju den vi har varit inne på med Allegri. Mm. När det finns 0% möjlighet eller chans till att någonting ska hända, då påverkar det också per definition någonting. Vi har ju en situation här då där en spelartrupp i Hellas Verona, för dit jag vill komma, sakta men säkert ska börja fundera på vad kommer att hända med Sean Soliano, som ju är så viktig för det här lagbygget. Det är väl ett rimligt antagande då, säger jag, att vi har en, dels så sprattlar ju Hellas Verona lite extra mycket nu, för det är fortfarande väldigt roligt att vara nykomling och gått bättre än man kanske hade trott. Så då säger jag att det kommer per definition att gå sakta men säkert nedåt. Nu säger inte att man ska åka ur. Nej, det är alls det jag säger. Men det kommer gå sakta men säkert nedåt. Men då menar jag att den här Sean-pusselbiten kan du göra, få en extra skjuts i de här grejerna. Eller så är Sean så jätteduktig och president Sett är så duktig så att han lyckas plana ut de här grejerna. Men det finns en risk i att Hellas har gått så bra och att Sean har fått så mycket uppmärksamhet. Och det är en farlig situation i Casa Hellas. För det känns ju tämligen klart att han någonstans kommer gå till Milan. Mm. Även på vad man hör och läser från Italien, så de allra flesta verkar ju vara överens. Mm. Och för min del skulle det väl inte göra speciellt mycket om det börjar gå knackigt för Verona så sätt. Mm. Och det är klart att när en framgångsrik sportchef lämnar, så blir det ju ett tomrum som någon som inte är sportchef ska fylla, så att säga. Mm. Det hålet är ju ett hål som aldrig kan fylla sig själv, för att den kompetensen försvinner när den lämnar. Så att om han vill Hellas väl, så kan ju han någonstans vara den som föreslår en eventuell ersättare och se till att den pusselbiten sitter i när han själv väljer att gå vidare. Och det känns ju någonstans som att... Men det är inte säkert att det lurar en spelartrupp. Nej. Eller lugnar en spelare. Jag säger inte att han sitter och luras, men att det skulle lugna en spelartrupp, det är inte alls säkert. Nej, för så är det. Alltså många, inte alla såklart, men många spelare kan ju mycket väl vara mer fästa till en sportchef än till tränaren till exempel. Och det är ju en balans som kan vara ganska nyttig att ha i truppen också. Att någonstans tränaren känner att det är han som bestämmer, men det finns en grupp eller någon som faktiskt också är bra kompis med min chef här. Mm. Och det är liksom den relationen eller den triangeln håller alla på sin spets, alla alerta, och någonstans får det här tåget att underhållas väl och gå bra. Tar man bort ett ben i den triangeln, så är det ganska lätt att det rasar. Och om det i sin tur är spelarna, tränaren eller sportchefen, det spelar ju egentligen ingen roll. Men lite beroende på basen där så. Den ultimata kompetensen som Sean ska visa här såklart är ju den här fina kompetensen som de stora sportcheferna har. Det vill säga att hej, jag tar det här jobbet, jag rattar den här klubben. Men titta här, inofficiellt, fast ganska officiellt ändå, så sitter jag ändå och rattar där borta i Serie A också, där i Serie B, och sen har jag lite Serie C-klubb där. Så tentakler! Tentakler och någonstans, eller hydra eller vad man nu är för någonting här. Men att om de spelarna, för det är ju fortfarande så att Soliano rör sig med många spelare i det här Hellas Verona, som han ju haft en långvarig relation till. Det kan också vara så att de känner, men det spelar ingen roll, okej, jag är en föga märkvärdig back
Och jag kommer såklart inte kunna följa med mästaren till Milan. Men mästaren tar hand om mig i alla fall. Så är han duktig, så är det ju det här som kommer att hända. Och då kanske han kan få spelarna att hålla energin och det här på tå och allt vi pratar om ända in. Ja, det, så att det blir också en test. Du menar att han ska någonstans använda sina följare eller vänner eller de som han kanske har en god relation till men som tekniskt inte håller som Milan i, som pjäser på andra ställen. Pjäser i ett större spel så att säga. Ja, vi vill ha X, ni kommer tappa en viktig spelare på den positionen. Jag har en kille här som inte är riktigt lika bra, men han har lovat mig att liksom, ni betalar för att han ska ge mig en tjänst och med det kommer det bli bra. Ja, men det jag menar är, men vem vill inte jobba så? Nu är vi på Moji Style och det finns många andra som har jobbat precis likadant, men jag menar, här om programmet så pratar vi ju rätt mycket om Leonardis nya sätt att jobba med Parma, det vill säga att ha 3, 4, 5 väldigt dedikerade, och då menar jag att de klubbarna, de 3, 4, 5 som Parma har, de är ju dedikerade samarbetsklubbar. Det går ju såklart att göra det här mycket mer under radarn för den neutrala betraktaren, men alla i systemet vet ju såklart precis vad som händer, att den här sportchefen, den här klubbdirektören, han sköter inte bara den klubbens business utan han sköter där borta också. Och faktum är ju att han får en del sån kritik Soliano redan nu, inte att han skulle redan sköta Milans prylar, utan han får ju faktiskt rätt mycket skit för att han påstås jobba så mycket med Spezia som han gör. Och det är ju lite intressant, för där har vi ju den där Setti-Volpi-kopplingen då, som jag pratat så mycket om, som någonstans så it's coming back to haunt hela systemet, inbillar jag mig i alla fall. Ja, de möts ju här. De möts ju, de två, ja, precis. I detta nu. Och det var väl tur. Tur för Soliano. För Soliano att det går som det går, och det vill säga Milan leder as we speak med 3-0. Vi spelar alltså in det här på onsdag istället för torsdag. Vi är lite extra heta den här veckan. Det var Soliano och exit, om den fungerar, eller hur den fungerar i Hellas. Det är en intressant diskussion att känna på, som har med energi och allt möjligt annat att göra. Och den tar ju mig osökt då till gåtan Rosati, som jag ju touchade förra veckan redan. Och vilken av dem säger jag? Vilken av dem säger du då? Det vill säga för båda är en gåta, kan man ju i alla fall. Ja, och båda heter ju Antonio Rosati dessutom. Så det, men vi pratade om den tidigare Varese-presidenten, numera vicepresident Genoa. Vad gör han där? Ja, han äger ju ingen kaj. Nej, han äger ingen kaj. Och ibland i Genoa så räcker det inte ens med att äga en kaj för att gå bra i stadens fotbollslag. Det där var ju en hyllning då till den store Spinelli, som vi ska återkomma till lite senare. Men nu vill jag säga så här. För vi pratar ju om vad gör han? Varför släppte han Varese? Med all respekt för att det är en liten piazza. Och vad gör han i Genoa? Han har inte så mycket pengar. Och varför sitter han och tittar på det är väl alltid, räkenskaperna? Det är väl alltid roligare att vara kapten på sitt eget skepp. Precis. Så vad gör Karn där? Och vi spelar ut, eller jag spelar ut en potentiell förklaring förra gången. Det vill säga att han var ditskickad av en styck Galliani. Som behövde ha en plan B, eller en potentiell plan B. Men det är en annan potentiell förklaring idag, så ja, det inte har med Galliani att göra. Nej, för det inofficiella organigrammat, eller de tentaklarna, kommer ju, eller har redan raserats, får man ändå säga. Det kommer ju inte hända någonting där. Då säger jag Santa Margherita Ligure. Det lät ju trevligt. Ja, och det finns de som säger att det är hur trevligt som helst. Det vill säga, det är då där som Antonio Rosati är uppvuxen. Han har ju napolitanska eller kampanska, så ska vi säga, rötter. Det har vi varit inne på tidigare. Men när han väl kom upp norrut så är det här han är, en stor del av hans uppväxt är uppvuxen. Och i Santa Maria Ligure så bor också Gabriele Volpi. Och då pratar vi ju inte om att Santa Margherita Ligure är en storstad som Milano, utan vi pratar om ett ganska litet samhälle på den liguriska kusten, där en av de stora bråken som sker här, så vi spik det, för att Gabriele Volpi anses vilja bygga lite för mycket. Det som var så
pittoreskt och fint och vackert, bla bla bla. Nu ska det bli någon ändring på det, eller inte. Men i detta lilla pittoreska Santa Maria di Ligure, jag säger att de touchar alltså geografiskt båda två. Antonio Rosati, Gabriele Volpi, en gång i tiden 2008 när dåvarande Spezia gick i konkurs. Då vet ni att han var så nära att köpa det. Då är jag på Antonio Rosati. Han skulle ha in Soliano. Sen i något läge så blev det istället så att, jo, det är förresten så att pappa faktiskt, vi kanske inte ska fortsätta ratta Varese borta. Kan inte du köpa Varese istället för att jag kommer att klubbdirektöra hos dig i Spezia? Och ni vet ju såklart att det är Gabriele Volpi då som tog Spezia istället. Så att Santa Margherita Ligure. Ja, en av dem har ju lite kulor i alla fall. Ja. Både kulor och kulor i plånboken så att säga. Sitter Rosati på uppdrag av Volpi? Ja, han har ju inte råd att vara sin egen arbetsgivare om vi säger så. Så det är väl, sitter man så pass nära varandra så ser jag ju inte att de inte har tänkt på det. Eller att det inte finns någonting som tyder på det. Små samhällen är ju... Små samhällen, precis. Mm. Och skulle jag välja någonstans att sitta och fila på någon plan som eventuellt ska vara slug och man vill jobba lite ostört, så känns ju den liguriska kusten i alla fall spelbar. Mm. Jag vill bara, vi kan ta med oss funderingen som potentiell för att återigen, vad gör Antonio Rosati i Genoa? Samtidigt som någonstans måste ju Spezia börja bevisa grejer också. Ja, och man kanske behöver ha en plan B eller potentiell plan B för Spezia, eller så var Spezia bara plan C och D, och det finns en verklig plan A där borta. Ni vet ju att han var sugen på, säger ju ryktena intensivt, att han var sugen på Bologna. Det är klart han var sugen på Bologna. Bologna var ju en stor piazza. Ja, det är väl bara att gå in och köpa om man vill. Det är svårt att se att Volpi inte är sugen på en stor piazza. Nej, och det pratade vi om förra veckan också. Det finns ju många som med kanske inte bara rätt köpare utan vilken köpare som helst med pengar är beredd att faktiskt släppa taget. Mm. Ja, och Bologna är ju minst sagt en sån klubb. Ansträngd, ja, precis. Oavsett vad den fantastisk han som kan allting, för det är någonstans så jag har kommit att se på. Jag är så trött på Salvatore Bagni. Så någon kan ta bort Salvatore Bagni ur mina internetflöden, mina twitterflöden, allting. Jag är så trött på. Vi lägger ut den på eBay eller vad? Ja, men lägg ut med han på eBay bara så vi blir av med honom. Men jag säger så här, det betyder inte att han säger dåliga grejer, men han kommenterar ju allting. Han är ju en gam. Ja. Han bara cirklar och cirklar och cirklar. Nu får vi se om man kan fin fixa det där. Fin fotbollsspelare. Fin fotbollsspelare. Jättefin fotbollsspelare. Höll ju saker och ting, höll ordning på saker och ting bakom Maradona en gång i tiden. Ja, och i Napoli. Och blir man best buddies med Maradona så vem är jag att säga att man, nej, man inte har koll på sin del av kakan i alla fall. Nej. Så att det, för det har ju faktiskt varit så att de gångerna Maradona har besökt Italien och alla de här gångerna jag har hört att det har plockats klockor och örhängen som har hamnat hos Mikolus och så. Allt som oftast har han ju inte sovit på hotell utan faktiskt sovit hemma hos Bagni. Den stora funderingen jag har då, är det Bagni som berättar det eller är det Maradona eller vet vi det ändå? För om det är Bagni som berättar det, då vet ju fan vad jag skulle säga. Ja, och det är Bagni som berättar. Det är Bagni som berättar. Vilken jättediss av Bagni det här blev. Det var inte riktigt meningen. Det var en fin fotbollsspelare. Fin fotbollsspelare. Mm. Höll för övrigt Maradona i schack på planen en gång i tiden också när han ju faktiskt spelade mot Argentina i VM 86 i en match som slutade ganska illa för Italien. Han gjorde sitt bästa. Du pratade om folk som ville släppa taget. Nu fick vi höra, det visste vi någonstans redan om, att Spinelli, nu kommer vi in på Spinelli-grejen vi hintade rätt hårt tidigare. Han har ju försökt att sälja Livorno x antal gånger under den tid han har varit patron där. Mm. Men nu var jag väldigt tydlig med att det ska betalas 3 miljoner euro. Är det januari eller februari? Jag tror att det var i februari. Det vill säga för att man inte ska få poängavdrag och så vidare. Och jag tänker inte lägga en spänn till. Jag har fått nog. Mm. Och det har han ju fått tidigare. Så det är lätt att raljera över det här. Men tidigare
Jag vet inte, tidigare känns det inte som att vi har haft en exakt summa på vad han inte kan tänka sig att lägga. Nu vet vi att 3 miljoner euro lägger han inte. Punkt slut. Punkt slut. Han har redan börjat, han skattarella till Spezia. Det är ju rimligt, han måste ju få fram 3 miljoner här, eller i alla fall hyfsat nära, så han kan någonstans putta till det sista och sen säga att hej, vi fick ju in cashen i alla fall. Ja, han tejpar ju hålet med egen tejp så att säga. Han köper ju inget nytt. Och det är väl ett ganska tydligt tecken på att båten förr eller senare kommer att sjunka. Det här med underhåll är ju viktigt, har jag hört. Ja, och han vet ju det, eftersom han ju står och tar emot skeppen där i Genovas hamn, för det är faktiskt det han gör till vardags. Han rattar sin terminal, far fram som ett jehu på någon typ av ja, men vad kallar man dem, de här fyr? Jag blir så förbannad när de åker in i stan då, men jag vet inte vad jag ska kalla dem. Fyrhjulingar, motocross fyrhjulingar. Trimmad säkert. Ja, och det är klart att han ska få köra hur. Det är ju mer eller mindre hans egen hand, eller så man ska se på det hela. Han är ju en väldigt duktig affärsman, Spinelli. Och det intressanta här är ju att pengarna finns ju. 3 miljoner, det snyter han fram ganska snabbt i min värld, Spinelli. Men han är väldigt tydlig med att han inte vill det. Jag vet inte, ska vi ens diskutera? Det är ingen som vill köpa Livorno i alla fall, eller? Nej, det har jag ju väldigt svårt att se. Det om något är ju en piazza som är... Den är ganska svår. Den är ju politiskt färgad, så att de vill ju att saker och ting ska skötas på ett visst sätt då, som kanske inte alls är förenligt med till exempel Inters vägval av kapital och hur man plockar in det. Och det vet ju såklart i alla fall en påläst köpare, vet ju om det. För det värsta som kan hända är att någon ser en chans utan att läsa på. Läsa innehållsförteckningen, då blir det väldigt svårt i Livorno. Ja, precis. Innehållsförteckningen, mina vänner. Och läser man innehållsförteckningen så vet jag att det är calcio i det mesta i alla fall i Italien, eller hur? Någonstans där. Jag backar Spinelli-bandet lite grann. Efter han så tydligt sparkade Nicola, som jag uppfattar som en ganska... Jag tycker det är en intressant tränare som har gjort det där på ett alldeles... Alltså med det materialet som fanns. Men dagens Livorno är ett ganska tydligt kvitto på att det är svårjobbat i Serie A också. Det finns en poäng i att gå bra i Serie B men inte gå upp också. Konstruerat, om inte jag kommer ihåg helt fel, så det man la här var ju 1,3 miljoner euro fick Capozzucca, den gamle Genoa klubbdirektören, att jobba med för att bygga ett, eller för att transformera ett Serie B-lag till ett Serie A-lag. Ja, det var inte mycket. Nej, 1,3 miljoner är ju inte mycket pengar. Det måste ju vara rekordligt pengar för en sån här övning faktiskt. Ja, vi kan ta en titt på. Det känns ju som att Pescara fick ju... Fick mer, ja. Och de fick inte mycket, och Cesena fick betydligt mer, och Novara fick mer, och ja, ni vet ju, det gick för alla de här, så att... Så det är inte lätt att åka på Zucca. Nej, nej. Och det har det fan aldrig varit. Livorno. Nej, stackars Capozzucca, stackars Livorno. Vi ska inte tänka för mycket synd om Livorno i och för sig, men... Jag backar i alla fall det bandet och tittar till det. Jag kommer det var intressant. Att lägga till det, det är otroligt svårt att bara heta Capozzucca dessutom. Googla upp det eller gör vad ni vill. Google away. Det som jag tycker många som följer mig på Twitter, kanske dig också. Ni googlar dåligt. Alltså. Ni frågar ibland saker och ting som är just... Inte en svår Google away, utan en väldigt självklar Google away. Googla nu för fan. Annars kan Capozzucca. Annars står det ju här någonstans. Annars står det på körschemat jag som kilometer damore webcam. De får ju ofta ta del av det. Men du, jag backar bandet, Spinelli-bandet, för jag tyckte det var... Jag ville se hur hans affärsimperium mådde. Det var det jag var ute efter. Så jag googlade och tittade på vad jag hittade där. Och hans affärsimperium verkar ju må förhållandevis bra, och jag trodde ingenting annat heller. Calabrese som han är ursprungligen. Sen hittade jag en jättefin artikel i Panorama, tror jag det var, där han var Tutto Campo och pratade om både det ena och det andra. Det vill säga att Spinelli börjar ju bli lite grann till åren. Han har nu blivit 74 år, han fyllde 4 januari. Han har ägt också Livorno, jag tror sedan 98. Det betyder att han har firat 15 år som ägare, eller ska fira. Så att det är mycket grejer att hålla reda på. Och Spinelli har ju verkligen
reda på grejerna. För han kommenterar rätt öppet och rätt friskt olika saker och ting. Och då var det väldigt mycket på en president- och ägarnivå. Vilka andra presidenter, vad tycker man egentligen om dem? Och då tyckte jag det var lite roligt i alla fall att han utsåg då Ferlaino, som det finns ett jättefint kilometer i Damore Sudom, nummer kommer jag inte ihåg, det vill säga dåvarande presidenten i Napoli, till Il più scorretto av alla de presidenter han hade. Den fulaste fisken i dammen, så att säga. Fulaste fisken i dammen, tillsammans med Corsi i Empoli, vilket jag tyckte var, wow, Corsi, Ferlaino, ja. Det är kanske därför som Corsi på den här otroligt lilla piazzan som Empoli är faktiskt fortfarande är up and running. Han är ju faktiskt på väg upp nu eventuellt. Men han är väl smart för att gå upp då kanske. Och det förstår ju alla såklart. Och vad den fulaste fisken i den där dammen, framförallt kanske under de där åren där han höll på väldigt länge för Leino, är ju ett väldigt fint betyg, beroende lite på hur man väljer att ta det an. Det är klart att det var ju väldigt svårt att se Napoli vinna två ligor utan att han hade varit en ful fisk heller. Så att mig gör det ju absolut ingenting att han får det betyget av Spinelli. Det är snarare tvärtom. Più scorretto. Han sa två andra grejer. Han kommenterade två andra som jag tyckte var intressant att ta upp här vad gäller presidenter. Och det var att han, för det var också en jämförelse då, från Ferlaino, det vill säga dåtiden, till nutiden, De Laurentiis och det eventuella genomslag eller inte han har. Men skitsnack. Han ansågs ju snacka rätt mycket skit helt enkelt. Mycket snack, lite verkstad, tyckte Spinelli om De Laurentiis. Och sen har han också en väldigt rolig kommentar med, för det var ju så att både De Laurentiis och Lotito, det ställdes ju frågor om det var så att de inte hade väldigt mycket att säga till om när presidenterna möttes i de här legamötena som du känner till så väl. Och då konstaterar han iskallt att den där livvakten som han kommer med hela tiden, Lotito, ja. Spel för galleriet. Spel för galleriet, han vill bara ha uppmärksamhet. Så att det är skönt ibland att höra gamla presidenter lägga ner lagen. En annan sak han sa var ju såklart att han redan saknade Moratti, självklart. Men vi har ju någonstans konstaterat att generationsskiftet på den högsta positionerna runt om i fotbollen mer eller mindre villigt kommer att ändras här. För att de blir ju till åren, herrarna. Ja, så att de ska dö. För det är ju det vi pratar om. Tyvärr. De ska dö, tyvärr. Det var kul om de hade, men återigen. Och de har ju inte nödvändigtvis behövt råka ut för, nu visar jag på den här dekapiterade Julius Caesar-statyn igen då. De har ju kanske inte nödvändigtvis blivit dekapiterade, men de ska ändå rent kroppsligt dö. Mm. Och det är inte säkert att de har barn, och om de har barn så är det inte säkert, eller släkten går ju kanske lika bra, så är det inte säkert att det barnet eller den släktingen är kapabelt vill eller kan. Det måste ju finnas båda egentligen. Mm. Om det överhuvudtaget ska vara spelbar, så ska man vilja, och så ska man kanske ännu svårare. Det är nog fler som vill än som kan. Mm. Det är känslan jag får i alla fall. Och om vi säger så här på rak arm, så kommer jag bara på det må ju finnas enormt långa rattningar av elitklubbar. Alltså vi kan ju ta Barry-familjen Mattaresa, hållit på sedan 77, men det har inte funnits finns ingen stafettöverlämning där än, och då går det som det går. Milan är ju inne i sin väldigt, väldigt smärtsamma eventuella stafettöverlämning, eller om det är så att en del andra barn som inte är Barbara faktiskt får igenom en försäljning. Mm. Det är ju också fortfarande en möjlighet som jag ser det. Du menar alltså att Berlusconi är någon typ av nero där, att det brann lite grann? Ja, vad vet jag. Eller det kommer att brinna ner? Kommer att. Det jag menar är att det är väldigt svårt, och det finns väldigt få exempel på att stafettöverlämningen blir bra. Och då kanske ni säger, vi har ägnat mycket tid åt Moratti i sista programmen. Nej, det var ju faktiskt en, titta bara vilka framgångar rent sportsligt i slutändan som var, om vi tar bort de ekonomiska. Men det var väl ett ganska stort glapp där emellan. Så var det ett ganska stort glapp, och det gick inte speciellt bra i början. Nej. Så att det någonstans var ju ingen stafettöverlämning på det sätt vi menar. Men det är svårt, jag kan bara komma på två stafettöverlämningar som faktiskt fungerar. Det finns ju en pågående stafettöverlämning i Casa Udine. Just det.
det, som ju familjen Potts, och där är ju faktiskt sonen up and running och rattar det där till synes. Vi har ju inte facit där, men till synes så ser den ut att kunna ratta det där på ett vettigt sätt. Sen av Corsi, tänkte jag säga. För där har vi pappa Corsi Empoli, som ju kanske... En fulfisk. Var en fulfisk, och hans son är precis lika ful. Där har vi faktiskt också haft en överlämning av saker och ting, även om jag tror väl att pappa Corsi inte var president. Man behöver inte alltid vara president för att vara patron. Nej, och i fallet Udinese så är väl Udinese den klubben som rent målmässigt och hur den är strukturerad kanske är enklast att föra över. För att någonstans är ju ideologin så pass rotad att rätt personer på sidan om presidenten har ganska tydliga, stora och till synes ganska framgångsrika delegeringar. Alltså de sköter sin del ganska oberoende av presidenten. Och det kan inte underskattas eller överskattas. Nej, eller vad det nu blir nog att kunna identifiera en process som inte är personberoende. Yes. Det är ju att det ska behöva vara unikt. Men det, och det är väl därför, det är det. Och det är väl därför Udinese fungerar oavsett. De har till och med lyckats alltså föra det här utanför gränserna också. Mm. Och med tanke på hur mycket de har spritt ut sina tentakler, och så lägger de inte ner så mycket tid man kan tro liksom på att sprida ut folk överallt, och det krävs inte så mycket folk att sitta i det där kontrollrummet. Så det är ett väldigt gott betyg. Så å andra sidan har det ju gått knackigt. Jag tänkte säga att det finns ett frågetecken då i säsongen, det vill säga att det kanske har varit lite för kul att ratta det här som inte är moderskeppet utan satelliterna här och satelliterna där. För att säsongens Odine, och det här är ju inget argument emot, jag tror fortfarande att ideologin i sig klarar det här, yes. Men man har ett problem på moderskeppet som är, det är någon energi som inte bara är på sparlåga utan den är out, skulle jag säga. Ja, då får man ju någonstans ringa hem reparatörerna och börja liksom laga på hemmaplan. Ja, för maskinchefen Guidolin är ju helt... Han vill ju cykla istället. Han vill ju cykla istället, och nu är ju han, jag menar, hans skapelse på plan är ju ute och cyklar som det ser ut nu. Samtidigt som jag tror Udinese som Piazza står väl rustade för att ta ett sånt här mellanår ändå. Men det gäller att hänga kvar. Ja, det är ju kravet. Alltså, det är ju kravet, såklart. För jag vill bolla upp den med när energi helt försvinner. Då kan man alltså säga, ja, men de hänger kvar. Ja, men det är, och det har väl till och med varit lite... Men det där är fan inte säkert att de hänger kvar med en noll energi. Nej, och det har väl till och med varit lite gurgel i Casa och relation Di Natale här. Just för att han har väl också... Han har gjort en Allegri. Och aviserat att tack för mig efter den här säsongen och... Så är Udinese smarta nu, eftersom de, vad jag kan bedöma, inte är speciellt intresserade av att använda Di Natale som någon slags klubbdirektör, utan det känns som att Di Natale vill mer hänga med Montella eller lite andra grejer. Och så har han väl... Så är det lika bra att sälja honom. Och det är väl någon fluga där som vill därifrån Udinese. Har jag hört eller läst någonstans, och det är ju inte alltid lätt att jobba när... Donna Napoletana, eller? Nej, jag tror hon är Donna Empoli. Okej, okay, ja, för det är ju där han börjar. Jag tror Montella, ska inte svära på Empoli, Corsi. Alla så han kanske sitter där till den där dammen där, i alla fall en av de här fula fiskarna sitter och fiskar, ja. Han är ingen karp. Just det, Corsi. Nej, och inte Di Natale heller för den. Utan han är någonting annat. De är bra grejer, de är duktiga på det de gör. Men när vi pratar så mycket om de här gamla presidenterna och att de ska dö och att det är oundvikligt att de gör det, och det är inte alls säkert att de kan lämna över en stafettpinn, och det är inte alls säkert att nästa generation faktiskt kan ta emot stafettpinnen, och i många fall inte ens, ja, de ska inte ens försöka göra det, så kan man väl bara konstatera att det finns också ungtuppar bland presidenterna i Il Calcio. Då tänkte jag vi skulle ta en liten bakifrån, en recap på vilka är då ungtupparna. Och då kan man ju säga att om de redan har lyckats cirkulera i den här dammen av alla fula fiskar och faktiskt hyfsat överleva, så har bra de blivit ganska duktiga på det. Det är ett fint betyg. Det är också ett rimligt antagande att de kanske då de kommande 10 åren kommer att flytta fram sina positioner, eller att de kommer att göra någonting ännu bättre. Om de lyckas vara lika framgångsrika på
företagarplanet så att säga. Mm. Det är ju som ni vet väldigt svårt att göra pengarna i fotbollen. Däremot kan du vara duktig på att spendera pengarna i fotbollen. Yngst, Girardi. Mm. 38 i år. Näst yngst, Campedelli, som ju var yngst en gång i tiden. 45. Sen har vi faktiskt sett, nu är vi på den här, de här Carpi företagarna och allt det där som händer där borta. Settis 50 år är intressanta 50 år. Det gör honom som den tredje yngsta. Det kan hända att jag missat någon här. Sen har vi Pulvirenti. Nästan till en tonåring på inte 15 men på 51. Jag tror du skulle säga på beteende, men Corsi, denna fula fisk, bara 53. Ja, men så går det när du är någon slags filio di papà och faktiskt kan ju komma undan med att vara det, för att din piazza är så liten så att du går in och kör Empoli och gör det riktigt bra. Och sen har vi 3 56-åringar då, Chilino, Cairo och Lotito. Mm. Som ju, och då är det faktiskt så att 56 är att betrakta som relativt ungt. Ja, vi är fortfarande på banan här. Ja, så det, jag tänkte inte dra listan längre, utan där har du någon kommentar? Där har vi de, om det var 6 eller 7 namn, yngsta elitklubbs president slash ägare. Det känns ju patron, som att den trion som firar år samtidigt hade man ju gärna samordnat någon typ av födelsedagsfest för. Och gärna blivit bjuden på den också. Mm, vad hade hänt där då? Chilino, Lotito och Cairo? Det känns ju som att... Om vi säger så här, att Chilino är längst behöver vi inte diskutera. Nej, och att han kommer vara den som driver festen framåt är inte heller speciellt svårt att se. Kommer Lotito komma med skorta? Precis, han kommer ju fylla lokalen med han och alla sina livvakter där. Precis, och det blir ingen plats för Cairo då, eller? Nej. Fast han kanske direkt sänder på sitt lasette, TV. För han är ju smart, Cairo. Han från att ha varit... Men hur går det för lasette? Går kanske så där, men han fick köpa det som De La Valle inte fick köpa. Bara för att göra någon slags jämförelse dem emellan. Och från det ena till det andra så vi gillar ju det här att bolla upp i ganska god tid på vad man ska hålla ögonen på. Mm. Och då vill jag bolla upp den här och nu. Det är råkurret som, det har ju varit en liten lättskontro bara, en liten skärmytsling, något litet bråk vid gränsen där borta. Mellan de två stora enheterna, nationerna som är Agnelli, Juve, Fiat på ena sidan och De La Valle, Todds, Fiorentina andra. Det kommer såklart bli ett krig. Mm. Har varit det historiskt, men det kommer att krigas igen. Men var det inte också så kommer... att De La Valle i ett eller annat läge fick på en viss Agnelli ett par Todds. Mm. Och siffrorna av att en viss Agnelli gick i ett par Todds blev ju betydligt svartare då. Och svarta siffror är ju bra, ni som kan bokföringen här. Och i situation nummer 2, situation nummer 3 så har då leverantören, underleverantören, mokassinleverantören De La Valle, inte begripit exakt hur man visar tacksamhet. Nej. Och få saker kan ju ställa till med krig. Det stångas ju lite för mycket kanske för deras eget bästa, det får vi ju se. Mm. De har väl varit, de har väl repat sig, det tog ju lite längre tid än man kanske hade trott, men från sviterna av den sista kurret här, det börjar ju bli nästan 10 år sedan. Mm. Så det går ju fort. Men det gick inte så fort för De La Valle. Nej, och det gick inte så fort för dem att fatta heller vad det var som hände. Utan de trodde att meritokrati var någonting man kunde... Och på tal om fort så slåss de väl även på den fronten. Det är ju lite tåg här som ska gå fort parallellt med andra tåg som går fort. Där de har en hel del investerat. Och det har väl också gått... Så där har jag hört. Man kan väl säga att det inte går lika fort som vad du gör på Calcio Mercato i alla fall. För där måste man ju ge Fiorentina en väldigt tydlig, det vill säga Pradé och vår spanske vän, han som är så duktig. Shit vad de är beslutsföra. Handlingskraftiga. Och vad de är handlingskraftiga. Och sen kan man alltid säga att tar de rätt grejer, köper de rätt grejer, lånar. Som det kanske var i här, det var ju Andersson, det var Matri, det var... Dainelli och sen är det någon fjärde som jag glömmer bort här för det var ju 4 stycken. Men de är... Många bara pratar till synes. Ja, det, jag kan väl bara jämföra med Napoli där vi jobbar på alla fronter och i slutändan så fiskar Bigon bara bläckfisk, Benitez drar i handbromsen och De Laurentiis
smsar. Men spelarna kliver av tåg och plan i Toscana och Florens och inte i Neapel och inte i Juventus. Och de spelarna som kom till Milan har man ju jobbat in under en längre period, så att de kom fort betyder ju inte att förhandlingarna har gått fort, utan de har ju pågått under hela hösten. Mm. Men precis som du säger, när Fiorentina har sett ett behov så har man fyllt luckan. Så. Och Antonio Rosati var ju fjärde namnet såklart. Mm, mm, precis. Nej, och samtidigt så jag förstår ju någonstans att som Piazza så blir man ju, man får ju gott självförtroende när saker och ting händer. Ja, men, och meritmässigt så är det ju fina namn. Sen om de är på väg ner eller på väg upp, det är en helt annan sak. Men på pappret så är det ju ett enormt bra sätt att tillfredsställa en Piazza. Mm. Och som det visar sig, får inte allt för mycket pengar här. Och det är alltså bara Fiorentina, och man kan väl också säga att Roma med Nainggolan och Sanabria och Paredes har någonstans har tillsett någonting. Det kanske inte är klart än, men man får ju ändå ge cred till de här två klubbdirektörsgrupperna att de, det händer faktiskt saker. Mm. Och det är ju alltså det är mycket som ska sättas på plats, och framförallt jag tänker på till exempel Andersson. Det är inte bara så att han tar liksom snabbtåget ner från Milano två stationer till Florens. För Matri är det en icke-problemresa så att säga. Däremot att byta land, kultur, språk, liga och hela kittet. Och plocka från den stor klubb som Manchester United fortfarande är, och alltid en signal som säger någonting. Precis, och det är liksom, det är inte bara det att spelaren ska övertygas ekonomiskt, klubben han kommer ifrån ska övertygas, utan det är ju allt det här runt omkring. Vi pratade om eventuella fruar och barn som går i skola och ditten och datten, och lösa det på Tempis 30 är ju hur som helst ett bra betyg. Ja, det är intressant att se vad som händer där. En annan som har... Sen är det väl lätt att klara sig på engelska i Florens å andra sidan, om man får dela ut en sån känga. En stad fylld av turister. Vad är det du precis sa? Säger ingenting. Du säger ingenting, så har du inget sagt. Fast du sa ju någonting. En som också säger någonting, för han är ju fantastisk när han pratar. Kanske också när han agerar. Jag tar mig till Sensible Junior. Han har ju börjat fingra på Mantova. Han snackar om att han har behov av att bli fingrade. Precis. De behövde bli fingrade på i alla... På alla möjliga sätt och vis, måste man säga. Och som han fingrar Sensible Junior. Han är ju fantastisk. Jag har haft fysiskt möjlighet att se honom stå och lägga ut texten efter match på väldigt nära håll på två ställen. Dels hemma i Novara när det tåget var på väg uppåt. Och sen på bortaplan med sitt Novara mot Torino. Och shit vad han är duktig med orden och vad han övertygar med orden. Comportamento? Ja, men comportamento stratosferico skulle jag vilja säga. Jag kommer ihåg när jag gick, framförallt när jag gick ifrån Novara, ändå lilla Novara, men han ändå var uppe och touchade på som nykomling i Turin, och det var ju Serie B i och för sig, va? Men det sättet som han förde sig i storstaden Turin och la ut texten mot en ganska tveksam domarinsats som var till Torinos fördel då såklart, och han var lilla nykomlingen och så vidare. Det sättet som han förde sig när kameror och journalister gjorde det de skulle var oerhört imponerande. Och nu är han igång igen. Sju av nio poäng första tre matcherna. I de kategorierna behöver man ju kunna föra sig. Ja, och han ligger alltså i C2 med Mantova, märk väl. Men det är ju redan siktet inställt på att man touchar ju redan då playoff. Och det är ju ett extra stort playoff eftersom det är serieomgörning nästa säsong. Just du vet ni, C1 och C2 finns ju inte mer, utan det finns bara ett geografiskt indelat då, så som det ju faktiskt var en gång i tiden. Allt nytt är inte nytt. Och alla lådor är lådor, så får man väl säga. För det finns faktiskt en lådor här som äger Mantova. Så är det, ja. Så det finns en idealådor där, eller om det är så att lådor har en idé. Han har i alla fall Pasquale Sensible Junior, och det är ett rimligt antagande att han tar det här Mantova från C2 den här säsongen upp coast to coast och sen till B. Han ska väl inte kunna ta det där längre, eller? Nej, och gör han det i en coast to coast, alltså på ett spett, så blir han ju någonstans och nibbla på någonting som är historiskt.
Vi har ju dock sett på senare år att den typen av övning, i alla fall i min känsla, att den har blivit lite vanligare. I och med Napoli som har gått där bland annat. Och även Varese gick väl två hopp, tre hopp till och med, va? Ja, men just det här när man har energi, som vi pratade om du kanske till och med var förra programmet, jag vet inte, så är, kan energi, att den finns, det blir väldigt tydligt på en viss... Ja, och även i årets gigantiska Serie B så finns det ju lag som kom från C, som kanske inte ska gå upp, men de är i alla fall där och presenterar sig. Och liksom, om allting faller på plats så kommer de ju åtminstone spela om att gå upp. Och då menar vi att alla fyra är faktiskt där och touchar. Visst, på ett sätt som är, det vill säga, toucha. Det är ju en definieringsfråga vad man menar med det. Men det är ju ett stort playoff där som man kan toucha. Precis. Det vill säga, vi pratar om Trapani, vi pratar Carpi, vi pratar om Latina, vi pratar om Avellino. Det är ju en kvartett då som bara bevisar det vi konstaterar redan i Kilometer de Mori 57. Att fjolårets Serie C var the shit. Och vilken jävla fin skola och liksom gå igenom den smältdegen som är det play-offet. Någonstans har det ju bevisat att systemet i sig gör de här lagen motståndskraftiga. Och det är ju alltid kul. Det har ju inte fungerat lika bra på sistone år. Övergången BTA till exempel. Och de gångerna det har hållit en säsong så har man krackelerat den andra. Och den risken finns ju såklart även för de här lagen i B. Det är ju trots allt den första säsongen. Och problemet blir ju att går det inte an första säsongen så tappar man ju en del av energin när man har blivit lite för sugen kanske. Då är det viktigt att man har det där inkromet organigramma på plats som kan se till att energi inte tappas. Så att en spelartrupp som tycker att livet är jobbigt och börjar hänga med huvudet faktiskt förstår att hej, vi fixar det här. Sälj för fan inte CC. Projektet är viktigt. Och där är jag faktiskt bara att konstatera att Mantova är i jättefina händer i Pasquale Sensibile. Det säger inte bara för att hans far är född i Lecce och han är Lecco. Känn på den, en vokal som skiljer bara. Oj. Men en jävla skillnad i alla fall. Men en jävla skillnad, för det ena är ju sudd och det andra är någonting helt annat. Du, Carpi Capri. Ja, precis. Jävligt svårt val det där. Faktiskt. Ska vi avsluta med jag vill och bara det. Konstatera att de här gamla äldsta ägarna i Il Calcio, det är en verkligen momentaccio-säsong. Vad jag kan Vi tappar ju, jag ska inte säga att vi tappar tråden. Vi spelar upp den. Vi nystade sakta här, för vi drog ju La Classifica Bassa. Precis, och så finns det ju någon annan finns där de som senatori ska in och köra. Och då har vi ju Cittadella-familjen Gabriele som har rattat. Och där har vi haft en stafettpinne som har lämnats över till en son. Vi säger inte på något sätt att sonen inte gör det tillräckligt bra. Men det finns en bra. Jobbig situation för Cittadella den här säsongen. De har rattat sitt sedan 73, det gör ju de till överlägset äldsta ägare. Sen har vi Matarese 77. Och Matarese vet ju att det betyder berg och det betyder att det inte har funnits någon energi eller till och med väldigt mycket negativ energi sista säsongen har ju varit helt absurda. Så det sist, är det känns som att sista, jobbigt där. Ja, och sen har vi ju de här 80-talisterna då, det vill säga Klasse och Tanta Sey. Och där har ju Silvio och familjen Berlusconi lite jobbigt nu med här med stafettpinneöverlämning eller inte. Men jag tänkte också komma fram till stackars Foti. Vi konstaterade att hans Regina fyllde 100 här förra veckan. Och det gjorde fan han också. Jo, det gjorde han också någonstans. Även om han ju faktiskt egentligen bara är 63. Det betyder att han är precis lika... Men nästan barnet. Ska vi säga, nästan barn och lika mycket fritzante som Delarentes ungefär. Det betyder att de är ungefär samma ålder. Men shit vad jobbigt det är där. Så jag vill bolla upp dem. Cittadella, Bari, Regina. Där har vi tre av de äldsta ägarna. Och det kanske är så enkelt också att det är tre små platser där det vi pratar om att man brukar sitta med Svarte Peter och det går inte att lämna över klubben till någon annan. Nej, för det är ingen annan som är så dum så att de vill köra. Och här sitter de. Gabrielli, Matarese, Foti. Ni och har inget annat att göra. Nej, för ni där ute som vill ratta Bari, det är bara att höra av er och säga att ni inte har en chans. Och det hjälpte ju inte ens, vi har ju pratat om det många gånger tidigare, varför alla de här med tanke på att San Nicola ligger med sina
ben i den kyrkan han gör. Nu ligger han i och för sig eventuellt på fler ställen, men han ligger framförallt i Varg. Och med den kopplingen till ortodoxa kyrkor i österled, så är det ju en gåta att inte välvald ryss, välvald serb eller vad man nu tycker finns där borta just, att inte någon har knackat på dörren och sagt hit med Bari. Mm. Och det gick ju så långt som här strax innan efter att pappa Resta, den gamla mästerdomare, gick in och blev klubbdirektör med uppdrag såklart att försöka hitta en ny ägare innan jul också. Han körde ju rysk text på tröjan med en überflört då, som ju då förklarades med San Nicola, kopplingen hit och dit. Så att det är svårt att övertyga ryssarna om Baris färdigheter. Ja, om vi någonstans kallade Livorno för hårdvunnen piazza, så vill ju jag någonstans hävda att Bari är väl kanske the shit, en av de tuffaste piazzorna och ratta i Italien. Och då konstaterar ju du här och nu att familjen Mattarese, som under en lång period vägrade släppa ifrån sig det. Nu men man får, och det man får inte glömma bort att nu pratar vi om som Mattarese som liksom ett oljeljus som har brunnit slut. När de brann som klarast så var ju de the shit i Italien. De satt ju... Sen 77, märkväl. Det jag menar är att det är ju en enorm eloge du ger till familjen Mattarese. Och härdat så länge. Samtidigt som den lilla kritiken blir ju att man kanske skulle också ha lassat över problemen på någon annan i tid. Det har väl varit lite deras okunskap. För där känner jag inte att det har varit liksom någon typ av kärleksrelation och vilja att behålla, utan man har snarare blivit tvungna att behålla. Så där får de lite kritik samtidigt. Jag känner inte kärleken mellan Bari och Mattarese på samma sätt som vissa andra. Ja, det känns ju minst sant ansträngt där. Och jag vet ju många, jag känner faktiskt inte en enda Bari. Jag känner många Bari-snubbar, men ingen sjunger Mattareses lov och har egentligen aldrig gjort det heller de senaste 10 åren. Så att det är ett äpple som har varit på väg att bli ganska dåligt ganska länge. Mm. Ganska uppenbart. Så att det är väl bara San Nicola som kan fixa till det där, skulle jag gissa. Och då pratar vi såklart inte om arenan. Nej, för den arenan skulle ju en viss arkitekt rätta till. Vad han har att göra. Ja, han ska ju, vad säger man, redimensionera. Och det grövsta. Och det grövsta, ja. Ciao. Ciao.